Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Välkomna till Islamologiskt. Jag vill börja med att säga, glöm inte att stötta oss genom att likea, subscriba, dela, kommentera så att vi kan nå ut med detta vettiga innehåll till så många som möjligt. Yes. Intressant. Helt rätt. Helt rätt. Vi har idag ett väldigt intressant avsnitt där vi kommer gå rakt på sak. Det händer mycket omkring oss. Vissa saker som påverkar oss direkt, även om det sker på andra ställen i världen. Och vad har varit på tapeten de senaste dagarna, Sidna? Det har varit såklart de senaste veckorna, till och med månaderna nu, har ju folkmordet i Gaza varit det som har påverkat oss mest. Mm. Inte bara här i Sverige utan hela världen. Mm. Det är enorma konsekvenser av det som har skett där nere. Mm. Och vi kommer nu ta många samtal kring vad, olika perspektiv kring vad som har skett och vad som händer fortfarande. Mm. Mm. Men just i dagarna så har vi en ny utveckling som är ganska överraskande, i alla fall utifrån vissa perspektiv, och intressant och direkt påverkar oss här i Sverige direkt. Den chockade lite. Precis, och det är att Jimmy Åkesson, Jimmy Ponken, åker ner till israelerna. Ja. Ja. Och vi kan kolla, vi kan kolla lite. Han la upp det på Facebook. Exakt, han stoltserade skulle jag vilja påstå. Här ser vi. Precis. Han har gjort flera inlägg, men detta är ett utav dem där han är i knesset. Mm. Och han har besökt flera ministrar. Mm. Detta är väldigt viktigt. Varför? Jo, för att SD var där nere faktiskt för inte så länge sedan och försökte få till möten med ministrar, israeliska ministrar då. Ja. Och de blev nekade i princip. Ja. Och det var lite så här under bordet och man ville inte riktigt möta dem. Och anledningen var ju för att de anledningen var för att de har nazistiska rötter. Mm. Och där är till och med, tror jag, i israelsk lag eller någonting, att de inte får ha samröre med politiska partier som har rötter i nazism eller rasism eller fascism eller liknande. Detta har man sålt helt och hållet, verkar det som. Ja, alltså här i Sverige, man har inte tänkt judar och SD att det är något som går hand i hand. Man har snarare tänkt att de här har ingenting med varandra att göra, och det finns till och med alltså starka motsättningar. Generellt sett, ja. Ja. Men jag har även mött judiska röster i Sverige som har visat öppenhet gentemot SD. Mm. Så det finns. Och ofta är de väldigt pro-israeliska, nationalistiska. Jag tror det är där skon klämmer lite grann. Ja. SD är ju i grund och botten ett nationalistiskt parti. Exakt. Och israeler generellt sett, sionismen, är ju en nationalistisk idé. Så de har ju en slags gemensam grund där. Även om den sen kan utspela sig på olika sätt. Mm. Men särskilt denna regimen i Israel är ju väldigt vad ska man säga, fascistisk, rasistisk, nationalistisk. Väldigt extrem. Ja, det har de alla varit sedan det så kallade grundandet. Men där är olika grader av extremism, av nationalism och rasism. Och nu har det ju gått till, alltså, du har ju till och med före detta terrorister i det israeliska parlamentet, ministrar. Inte typ, alltså min uppfattning är att hela dess parlament är typ uppbyggt utav den typen utav människor. Hela samhället har ju det som fanns innan, som var ganska starkt i bland israeler med en vänsterrörelse som fortfarande är sionistisk, fortfarande problematisk så att säga, fortfarande höll tyst och fortsatte implementera ockupation och etnisk rensning och liknande, men de fortfarande, de var i alla fall inte lika uttalat extrema så som dessa är idag. Ja, de här är ju terrorister av högsta grad. Exakt. Extremister av högsta grad, och det är väldigt intressant utveckling i att de gick från att inte ville ta emot SD till att nu ge dem i princip VIP-möten, direkta och öppna möten med, precis, med ministrar och liknande. Och det, men varför? Vad är det som har hänt? Det första som fick mig, du vet, när jag såg den första bilden, var liksom lika barn leka bäst. Mm. Det är den här gemensamma rasistiska nationalism som ligger till grund. Och jag tror att de även har, de ser det nog som en gemensam fiende, det de kallar för islamism. Yeah. Det vill säga muslimer, med andra ord. Muslimer som faktiskt bryr sig om sin islam och sin religion.
Ja. De definierar man som islamister, och det har man sett i ett av inläggen som Jimmy gjorde. Mm. Pratar han ju om just det här med islamism, att man måste bekämpa, gemensamt bekämpa islamismen. Exakt. Då. Och jag tror att tyvärr måste jag säga, så har det påverkat de judiska församlingarna även här hemma i Sverige till viss del. Mm. Hur? Jo, för inte många veckor sedan, eller några månader sedan, efter då, den 7 oktober, yeah, så gjorde man här en kippavandring. Ja, det har man gjort innan. Inga problem alls, såklart, utifrån att man bekämpar antisemitism och så vidare. Men denna gången så var det inte bara en kippavandring mot antisemitism, utan även mot islamism. Mm. Det vill säga samma retorik som israelerna använder, och samma retorik som nu SD använder. Så nu muslimerna är den gemensamma fienden. Det är de vi enar oss mot. Det är det som man försöker föra fram. Ja. Det är i alla fall SDs, det har vi förstått där, inställning. Men också israelerna, såklart. Mm. Och jag tror att den... den kan ha negativ påverkan på oss i Sverige och på svenska klimatet generellt sett. Och en annan fråga man kan ställa sig, det är hur mycket är Israelfrågan värd för både israeler men också judar i allmänhet i förhållande till frågan om antisemitism. Mm. För nu det vi ser från israelernas sida, det är att de i princip uppoffrar antisemitismfrågan. Exakt. Genom att ta emot SD. De uppoffrar den för vad? För den pro-israeliska ställningen, liksom det politiska. Och jag undrar om det kommer ske även i Sverige. Jag har såklart har man sett tendenser för det även här i vissa judiska organisationer. De har väldigt pro-israelsk inställning som också, jag skulle säga, påverkar, underminerar ibland arbetet mot antisemitism. Men vad tror du utbytet sinsemellan handlar om? För alltså en spontan tanke jag får, det är liksom för 10 år sedan, vad ska Israel med SD att göra? Men nu, vad är de andra största parti? Så att ha, du vet, om Ebba Busch åker dit, vad, Kristdemokraterna, vem röstar på dem liksom? Nej, men de har ju tappat oerhört mycket. Israelerna internationellt sett har tappat oerhört mycket stöd. Mm. De har aldrig haft stöd i den stora delen av världen. Nej. Men även i västvärlden, som har stöttat dem, som har varit med och byggt projektet. Vi vet ju, alla vet att Israel klarar sig inte en vecka utan väst. Det är inte ett oberoende, det är ingen riktig stat i den bemärkelse. Exakt. Som är oberoende och självförsörjande och de så vidare. De är inte enade inom staten. Där är, vi kan säga mycket om det, men de har tappat väldigt mycket i väst. Det är väldigt många västerlänningar, om vi vill använda denna generaliserande term, som faktiskt har, säger rakt ut, vi var lurade. Vi blev bedragna. Och de var väldigt pro-israelska innan och har i princip gått bort från det helt. När de har nu fått se liksom live i HD-material vad som faktiskt sker på marken, vad som sker på marken i Gaza, i Palestina. Och det får ju människor att ta avstånd från dem. Och därför tror jag de söker nu stöd från vem än de kan få stöd ifrån. Exakt. Och är det från människor och partier med politiskt inflytande så som SD exempelvis har i Sverige, så är det ju värt en hel del, tror jag, för dem. Mm. Det är vad jag tror att de får ut av det, israelerna. Sedan SD är ju där för att tvätta rent sitt rykte och sin nazistämpel som de har fått. Man får en slags legitimitet. Och fascisten, precis. Ja. Det är väl det som jag tror det handlar om mycket. Men får se hur det påverkar oss här i Sverige på sikt. Ja, gemene svensk, gemene muslim. Hur ska man förhålla sig till det? Alltså man sitter hemma med frustration och ser allt detta hända. Vilka skulle du säga är do's and don'ts? Alltså jag tror först och främst det är viktigt att man bara följer och är uppdaterad i vad som händer. Kunnig. Informerad om vad som händer. Tänker till lite grann. Och sedan se hur man kan påverka lokalt. Mm. Den lokala påverkan är den viktigaste i slutändan. Det är den du kan göra mest inverkan på. Precis. Så se hur du kan engagera dig på olika sätt. Yeah. I organisering, i media, i sociala medier. Vi har ju sett nu i det senaste, i och med folkmordet i Gaza, att allt fler
muslimer men även andra har varit väldigt aktiva i media. Yeah. Det har funnits ett mediekrig, det har funnits ett moraliskt krig och politiskt och militärt. Israelerna har i princip förlorat allihopa till en grad eller annan, vilket är bra. Och jag tror det finns mer att göra på den punkten. Vad skulle du säga man inte ska göra? Vad ska man dra sig för att göra? Vad man inte ska göra generellt sett, det är att hamna i konspirationsteorier som är lätt hänt. Särskilt kopplat till judar och nazism och liknande. Utan att försöka vara saklig och där det finns relationer att nämna det och kritisera, samtidigt som man är försiktig med just konspirationer och med generaliseringar överlag och så vidare. Ja, det är inte lätt. De här frågorna, du vet, vi som är så långt borta, det är många gånger man känner typ, vad kan lilla jag göra? Och så hamnar man i en slags... Vi kan alla göra, alltså det vi har sett denna gång är att alla kan göra något. Bara genom att vara uppmärksam, genom att sprida, dela, bara genom att dela någonting på Facebook eller TikTok eller någonting, då är du med. Du är direkt med. Och när du delar någonting som är som för bort fokuset från det, så är du också med, men på ett negativt sätt. Precis. Så vi måste vara väldigt, som muslimer i alla fall, ta ansvar över hur vi agerar i sociala medier. Vad är det vi delar? Vem gynnar det? Vem gynnar det på sikt? En liten grej som jag har lagt märke till, som man ser väldigt ofta här i Malmö, det är alla palestinasjalar. Kofia. Hur många? Och du vet, det är ung, gammal, det är ljus, mörk, det är kvinnor, muslim, det är män. Muslim, icke-muslim. Det har enat människor som ser hur omoraliskt israelerna beter sig. Och jag tror vi ska prata mer om det. Vi ska prata om vad som händer i den här internationella domstolen. Vi ska, vi kommer att prata om en hel del sådant. Men jag tror det här var viktigt att ta upp och kommentera i alla fall. Definitivt. Tamam. Allihopa, som vi har nämnt tidigare och vi kommer nämna det om och om igen, glöm inte att likea, subscriba, följ oss, dela våra grejer, kommentera om det är så att ni har önskemål på grejer som ni vill att vi ska ta upp eller feedback whatsoever, så är det mer än välkommet. Kommentera gärna med vad ni tycker om det som har hänt i kommentarerna på videon. Precis. Något du vill tillägga, Sidna? Nej. Barakallahu fikum. Vi tackar för detta samtalet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.